Och vad händer här idag? Den låter den ringer. Och den är upphallad? Ja. Vad är det för fel på den där? Fel här under. Här under? Jag tror att det är under inte förra. Jag måste göra fel. Okej. Okay. Jag har tagit. Behöver du kudde? Ja. Brukar mekaniker ha det? Ja. Jaha. Åsönt. Säg, han startat. Varsågod. Tack så mycket. Varför har man handskar då? Jag är med klatt. Okej. Brukar pappa ha det? Ja. Det är ju bra. Så, får jag fel lampa först. Varsågod. Typ där. Ja. Vad mäter du nu då? Den här. Okej. 4,5. Mhm. Det står sig efter din minut. Jag skruvar här inne i färgen. Vad kollar du nu då? Jag kollar så att färgen är fast och det är ojämnt. Så, nu tar jag det där. Är det mutterdragaren? Ja. Jag har haft på mig. Och du är buntad där, ja. Vad ska du kolla nu då? Så har jag lagt den och så har jag. Och så har jag. Har du en duktig mekaniker då? Ja. Så man ska anlita dig? Ja. Om man har något trubbel? Ja. Okej. Okay. Vad hade den här bilen för trubbel då? Det var till färgen, lossnade och läckte två av. Båtflonden, det var flonden här, den lossnade på en av barnlösen. Så du måste byta den då? Ja, mm-hmm. Till SHL. SHL ny i Espens flont. Oj, det var ett svårt ord. Färdig. Ska du provstarta? Ja. Man håller så. Mm. Och in den här. Så. Och sen när man har på den. Det här. Nä. Startar den inte? Nä. Men aj, aj, aj. Olja! Olja, har du glömt det? Ja. Behöver det byta så? Byter man det då? Här. Ja, här någonstans. Man tar till den här och slövar nycklar. Och den här. Och den här. Och där när det är olja, då har jag den här. Så jag har det så här. Om det är läkarolja, ja. Ja. Ja, då är det bra att trasa. Så färdig. Nu har jag startat. Jag vill berätta om det. Mm, jag är beredd. På förra nu så har det skrimt ut. 1, 2, 3. Du. Jätte. Kör du ut i garagen nu eller? Öppna. Den här posten. Så. Har du öppnat nu? Jag hoppas det. Fan, du, den gick ju bra. Du har lagat den. Exakt.